Hejsan, jag heter Mats Larsnäs och nu så är det en Google Hangout här tillsammans med Ulla-Karin Lundgren ifrån Semit, Piteå kommun. Och Ulla-Karin ska få berätta lite grann för oss kring förskola och entreprenörskap och hur hon ser på det och hur hon har jobbat med det under ganska så många år kan vi säga också. Så varsågod Ulla-Karin så får du presentera dig och berätta om dina tankar för oss. Tack! Ulla-Karin Lundgren-Öhman här, Semit uppe i Piteå. Semit är ett pedagogiskt resurscentrum för media och IT i förgrund- och särskolan. Där jag har jobbat i rätt många år, så jag har lång erfarenhet av mediepedagogik och IKT som verktyg, kopplat även då till entreprenöriell, jag kan inte säga det. Nej, Ja, absolut. då börjar jag om. Hej! Ulla-Karin Lundgren-Öhman här. Jag jobbar på Semit uppe i Piteå som är ett pedagogiskt resurscentrum för media och IKT. Vi jobbar i förgrund- och särskolan. Jag har rätt lång erfarenhet av att jobba med mediepedagogik och IKT i förskolan och grundskolan. Vi har jobbat en hel del också med entreprenörskap. Vad tänker jag om det? Ja, jag tänker att det är viktigt att skapa de här lärandemiljöerna där entreprenörskap absolut får råda. Och då jag tänker på de här lärandemiljöerna kopplat till entreprenörskap så tänker jag på ord som tillgänglighet, kreativitet, lyhördhet, delaktighet, engagemang och nyfikenhet. Det är en väldigt tillåtande och utforskande miljö. Där vi bygger barn och elever med god självkänsla och självförtroende. Och kopplingen till entreprenörskap och IKT tycker jag är väldigt spännande utifrån att jag har jobbat många år med olika IKT-projekt. Där vi har kunnat se effekter av att ta in IKT-verktyg i pedagogiska verksamheter i den verksamheten som redan pågår. Och det vi har sett, som jag också kopplat till entreprenörskap, det är att vi har verkligen jobbat med kreativitet och nyskapande. Barnen har blivit stärkta i sin självkänsla och tillit i sin egen förmåga. Det har verkligen mellan varven varit en övning och prövning i tålamod och uthållighet. Tillsammans har barn och pedagoger tagit ansvar och de har förstått konsekvenser av vad som händer i vissa situationer, till exempel rent handhavande kring tekniken, men också olika mer etiska konsekvenser och diskussioner. Att man frågar alltid om man får filma någon och så vidare. Vi har definitivt sett att det här arbetssättet gynnar samspel och samarbete. Uppmuntrar nya förmågor hos barnen och talanger. Och det här, just det jag pratar om, de här begreppen och de här effekterna som vi har sett av våra IKT-projekt. Också att det handlar om att man hela tiden jobbar mot en mottagare. Ett ganska publicistiskt arbetssätt kopplar jag jättestarkt till entreprenörskap i förskola och skola. Vilket är jättespännande att ge sig ut i de här banorna och ge barnen arenor för att kunna nå ut med sitt arbete, sina tankar, att ge barnen en röst i samhället handlar också entreprenörskap för mig om. Vi har ju till exempel en filmfestival uppe i Piteå där barnen verkligen har stärkt sin kreativitet och nyskapande. Och vilken kick det har varit för deras självkänsla när deras film har visats på bio. Det har funnits mottagare. Vi har kunnat följa de här processerna där vi verkligen har sett det här samspelet och samarbetet. Både barn emellan, alltså barn lär barn, barnsamarbete, men även mellan barn och pedagoger. Jättespännande. Och man får hela tiden förundra sig över de här fantastiska barnen. Vilka idéer de sitter inne på, vilka lösningar de har, vilka tankar som bubblar inne hos dem. Och att liksom vara den här pedagogen, att kunna vara nyfiken på barnens tankar och idéer. Att kunna tillsammans med dem ha medforskande inställning och jobba med kreativiteten och skapa den här tillgängligheten. Där vi kan jobba med de här självkänslan och skapandet och samspelet och så.
Ja, det tycker jag är helt fantastiskt att se det glittret i ögonen på barnen. Att få vara med på den resan är ju en otroligt stor förmån. Och viktiga saker att jobba med den här typen av lärande tycker jag. Ja, men intressant, Ulla-Karin. Väldigt inspirerande tycker jag. Och ja, det är ju många av de här orden som återkommer ofta med liksom kreativitet och ta sig före och göra saker och se glitter till ögonen. Det är härligt. Du pratade, kan vi föra lite mer om den här filmfestivalen och hur det liksom är, hur det har fungerat? Vad är det de gör och hur liksom, läsa på lite. Vår filmfestival heter PEF, Piteå Elevfilmsfestival, och den är från förskolan, alltså 0 eller 1 år, upp till 19 år. Vi kör den, det är en biennal, vi kör den vartannat år. Och det som händer då, det är ju att deltagande förskolor och skolor får ju god tid. Vet ju numera om att vartannat år i maj någon gång så kör vi PEF på den lokala biografen inne i centrala Piteå. Och då börjar ju de jobba med film, antagligen redan då under höstterminen eller någon gång under vårterminen. Och här är det ju jätteviktigt för oss att, och för barnen förstås, att det är ju barnens idéer. Vad vill de göra i filmen? Vad är det de vill berätta? Vad är det de vill visa för oss? Det här är verkligen ett sätt att jobba med yttrandefrihet. Och sen så är ju pedagogerna med på den resan och fångar upp deras idéer. Barnen jobbar, beroende givetvis på hur gamla de är, men man jobbar med bildmanus för att de ritar ner enkla figurer. Vad handlar deras film om? Och det är också bra för minnet. Pedagogen finns ju med där i sammanhanget och ställer kanske lite öppna frågor för att de ska ta sig vidare ifall de kör fast. Sen så får man in otroligt mycket skapande i det här, förutom fantasin givetvis. Men om man har gjort en film, måste man göra bakgrundsbilder? Behöver vi rita figurer? Är det vi själva som är skådespelare? Eller är det typ pinteater vi ska filma? Så jobbar man med det. Sen blir det skarpt filmläge. Alla kan ha en roll. Man kan vara bakom kameran, framför kameran. Den som har koll på vad som händer härnäst. Och det är fantastiskt att se de här processerna hos barnen. Vilket otroligt samarbete. Vilken lyhördhet för varandra. Vilken ödmjukhet. Och fantastiska idéer. Efter det, filmarbetet är klart. Ja, då måste vi redigera. Och även här är barnen med. I lite olika grad och förstås beroende på ålder. Men de tittar tillsammans. Skapar upp mot en projektor. Tittar tillsammans. Vad ska vara med? Vad ska inte vara med? Vill de... Ofta har vi gjort om man jobbar med barn att de har pratat och lekt den här filmen i skarp filmläge. Sen har vi tagit bort det ljudet och så har de lagt på berättarröster i efterhand. För det är lite svårt att hålla koll både på vad ska jag göra eller vad ska min figur göra. Samtidigt som jag då ska hålla igång en dialog. Så man har ofta lagt på det i efterhand. Och förstås innan det hamnar på bion, är jätteviktigt, har man ju en premiär på förskolan, kanske bjuder in andra avdelningar eller andra förskolor eller varför inte kommunpolitiker till exempel. Och sen så kommer den här stora dagen då deras film ska visas på bion och det är häftigt att se deras stolthet, deras självkänsla. Att de har en film som har visats på bio. Jag har till exempel aldrig haft en film som har visats på bio. Men de har det. Och vi erbjuder dem en arena att nå ut med det de vill visa, det de vill berätta. Första gången vi körde PEF 2007 satt ett gäng tjejer, 4-5-åriga tjejer i salongen. Som sa så här när de hade sett sin film klar. Ja, så har vår första film visats på bio. Och det lät liksom att okej, men antagligen inte den sista. Och Svenska Filminstitutet suktar ju verkligen efter att få fler tjejer som jobbar med film. Så kanske kan vi lägga grunden redan i förskolan. Att göra barns röst hörd, det är superviktigt. Att de har rätt att nå ut med sina tankar och idéer. Ja, det låter jättespännande tycker jag. Hur, om man säger så här, har ni något stöd kring det här eller är det liksom förskola och pedagogerna i allmänhet som liksom tar in den här kunskapen på egen hand eller finns det liksom personer som stöttar det som du kanske eller finns det fler som liksom, eller hur fungerar det? Alltså det är ju framförallt, om vi nu pratar här i Piteå så är det ju vi på Semit som stöttar våra pedagoger. Antingen är ju de med i våra projekt som vi driver eller så hör de av sig till oss. Du, vi vill jobba med film eller
vi vill göra det här, hur ska vi tänka, kan vi tänka tillsammans? Och så åker vi dit. Sen är det också viktigt att känna till att man kan ju faktiskt söka pengar för till exempel filmarbete via Svenska Filminstitutet. Och då måste man förstås ha en projektplan eller en tänkt plan, vad är det vi ska göra och varför, kopplingar till läroplanen, ekonomiska kostnader i det här. Och då kan man faktiskt få en summa pengar som man förstås säger måste ju göra någon form av rapporterings- eller utvärderingsrapport. Vad har man gjort för de pengarna man fick och vad såg man för resultat? Och här i Piteå har vi via Semit sökt pengar flera gånger och vi har fått ganska mycket pengar i olika omgångar. Så det är ett tips. Ja, det tar vi tacksamt emot här. Mm. Ja, men jättekul. Hur, om vi, jag vet ju också att du är engagerad i ett projekt som heter Lekmitt. Mm. Kan du berätta lite grann kring det? Ja, det är ett treårigt projekt som just nu är inne på ett tredje året. Vi hade första utbildningsdagen i tisdags. Ja, det handlar ju om att vi är väldigt nyfiken för att se vad som händer när man går in i befintliga förskoleverksamheter och förskoleklassverksamheter. Även just det här året i träningsskolan. Och jobbar med IKT som verktyg. De bestämmer givetvis själva vad de ska jobba med. Där de är fullt kompetenta att göra. Just i Piteå år så är matematiken och lärande för hållbar utveckling två stora kommunövergripande projekt som löper. Så här kommer, om då förskolorna eller de som är med i Lekmitt jobbar med det, då kommer vi in och tänker, okej, hur kan IKT då lyfta det här ytterligare? Och hur kan vi jobba för att nå med bred måluppfyllelse gentemot respektive läroplaner? Hur kan vi jobba med IKT så att det blir gränsöverskridande? Hur kan vi se ett samlärande? Och sen är det så att i Lekmitt så är man med hela arbetslaget för att gynna det gemensamma lärandet även hos pedagogerna. Riktigt, riktigt spännande. Vi går ut och handleder 2 timmar varje vecka i deltagande i förskolor, förskoleklasser och i träningsskolan. De kommer till Semit och får utbildning. Totalt 4 dagar under ett år. Vi har någonting som heter kollegiesamtal där vi träffas en gång i månaden och diskuterar pedagogiska frågor. Som ofta då rör projektet. Och det är otroligt spännande lärandeprocesser som vi kan se. Och även bred måluppfyllelse gentemot respektive läroplaner. Vi har utvärderat efter varje halvår, efter varje år hittills. Och ja, vi ser många positiva effekter. Bland annat det jag pratar om, det här med självkänsla, självförtroende, tillit till sin egen förmåga. Kreativitet och så vidare. Så ja, det är riktigt, riktigt spännande. Och det är ett roligt projekt. Och det är ett viktigt projekt. Det känns meningsfullt, viktigt och på riktigt. Ja, det låter bra. Och det här kan man också läsa om mer på nätet, kan vi kanske också säga. Det är bara att söka på Lekmitt här så får vi lite. Så kan man läsa bloggar och sånt från respektive förskolor. Hur går det till att man söker till den här och med någon slags plan? Eller hur? Ja, det, så går det till. Ja. Man ansöker om att få vara med i Lekmitt. Man skriver, man ska säga, ett personligt brev, alltså från arbetslaget med skolledares underskrift. Varför vill vi vara med i Lekmitt? Vilka kopplingar? Hur utgår vi från läroplanen i de här tankarna? Och så vidare. Och sen så har vi då en styrgrupp som tittar på de här ansökningarna. Som då, eftersom vi bara har 3 heltidstjänster på Semi så mäktar vi ju inte med hur många handledare och hur många som helst eftersom vi även driver andra projekt. Så det sker då ett urval. Och från föregående års utvärdering så var det en lärare som skrev att det här är det bästa projekt som jag någonsin har varit med i. Den bästa kompetensutvecklingen. Lyckos det som ska vara med nästa år. Mm. Så, ja, vi har haft fantastiskt spännande diskussioner. Allting har inte bara varit yes, åh vad kul. Utan vi har verkligen hamnat i utmanande diskussioner. Hur tänker vi här? Ja, men oj, hjälp. De vill ingenting annat göra barnen. De vill inte leka längre. Så fort vi tar fram en lärplatta så är de som en svamp. Vad gör vi nu? Vad händer? Så vi har haft jättespännande diskussioner. Mm. Är det i de här hur funkar de här liksom kollegialt lärande träffarna där? Ja, det är ju så att vid ett sånt samtal, vi har alltid 2 samtal de gånger vi träffas. Men
Då är det så att det är någon som har i uppdrag att lyfta en pedagogisk fråga och som får taltid att man sitter i ring. Den här personen, om det då är jag som ska lyfta en fråga, säger att ja, men ja, fine, jättespännande med lärplattor i vår verksamhet, men allting annat stannar ju av. Och det här tycker jag är ett problem, men kanske också en möjlighet, men jag skulle vilja höra era tankar om det här. Och sen så har man alltid en samtalsledare som håller formen på samtalet, och då säger samtalsledaren att okej, nu ska vi se om vi har några frågor här. Öppna frågor så att vi förstår vad vi ska diskutera. Inga lösningsfokuserade frågor. Så då går man en runda i gruppen. Alla ställer frågor till den som har väckt den här frågan så att man förstår vad man ska diskutera. Sen, då man liksom har samtalsledaren har sagt att ja, men okej, har vi uppfattat rätt? Är det det här du vill att vi ska diskutera om? Då kan hon komplettera. Eller säga ja, det är okej. Då backar den personen ur ringen och blir en aktiv lyssnare. De andra diskuterar den frågan, inklusive samtalsledaren, i 20 minuter. Så man talar inte i mun på varann. Alla har taltid, man går runt. Sen så kommer den här personen som har lyft den här frågan tillbaka och får sammanfatta. Hur tänker du nu då du har hört dina kollegor prata om det här? Mm. Och då den personen som har lyft frågan har sammanfattat, då är samtalet slut. Och det är svårt, för här vill man fortsätta. Men då går man vidare och tänker vidare i sina verksamheter. Mm. Kul att höra det så ingående hur det går till, tycker jag. Ja, det är alltid spännande, tycker jag. Jag kanske främst snöar in på det här, men att hitta former för hur man kan arbeta och jobba med sådana här former som kollegialt lärande, tycker jag är spännande, eftersom jag hakade upp mig lite på det. Och det var jättekul att du berättade det, tycker jag. Sen vet jag också att du har gjort lite saker med ljud. Det behöver inte vara kopplat till entreprenörskap, men kan vara det. Kan du berätta lite grann om sådana tankar? Ljud är jättespännande. Det fick jag upp ögon och öron för. Då jag läste till mediepedagog på musikskolan i Piteå, hade en fantastisk lärare, för jag hade inte förstått liksom att man kan jobba med barns självkänsla och tillit på det sättet som med ljud. Jag hade ofta varit bra på att bekräfta barn i mötet, vi hade speglar i deras ögon så de kunde se sig själva och så vidare. Men att jobba med ljud till exempel, att jobba med sin egen röst, göra ljud, och så här lät jag när jag var 1 år, när jag var 2 år, när jag var 3 år, är ju jättespännande. Alltså då man just nyttjar barnens egen röst. Men sen kan man ju ha jättespännande diskussioner om ljud. Är det någonsin alldeles tyst? Vad har vi för ljud? Vad finns det för ljud på våran förskola? Vilka ljud tycker vi om? Vilka ljud tycker vi inte om? Kan vi göra ett ljudalbum? Kan vi gå på ljudsamlarjakt? Kan man leka med ljud på olika sätt? Kan man skapa ljud på olika sätt? Kan man använda ljud för att skapa stämningar? För att sätta igång ett projekt, ett tema av något slag? För att få igång fantasin, börja skapa berättelser utifrån något ljud? Och här måste jag få säga att om Multimediebyrån finns kvar, det är väl på väg att läggas ner, tyvärr. Så gå in där idag och ladda ner alla ljudfiler som finns där, för de är helt fantastiska att använda. Man kan jobba, hur låter din snällaste röst? Din argaste röst? Hur låter den när du pratar från tårna? Alltså, ljud är så stimulerande för fantasin. Och kan verkligen gå igång, och man kan jobba med det inre bildseendet kring ljud. Vad tänker jag mer? Ja, förstås, spela in rimsånger och ramser och så vidare. Jobba med språket på olika sätt. Barns berättarklubb, vad är det de vill berätta för oss? Vad är det de har på hjärtat? Kan vi göra inspelningar av dem? Kan vi skicka dem till utbildningsradion? Kan vi skicka dem till lokalradion? Jobba med öppna frågor med barn, kanske existentiella frågor till exempel. Eller det är inte en existentiell fråga, men hur kommer det sig att solen är gul? Vad har de för tankar runt det? Vill de berätta om en dag på förskolan? Eller man utgår från kända sagor. Nu tar jag då. Någon saga om Petsson till exempel och Findus. Om de är bekant med den sagan, om de har fått den berättad och läst för sig många gånger, de kanske kan återberätta den när man spelar in. Och vad har man för ljud? Vad är det för ljud? Hur låter det
när Petson är där och uppfinner någonting och håller på. Vad har vi för ljud då? Kan vi göra de ljuden? Kan vi samla på de ljuden? Kan vi förstärka berättandet med ljud? Så att, ja, det finns massor. Ja, absolut. Det låter jättespännande tycker jag. Ljud är roligt och kanske ibland, lite grann som du är inne på, lite underskattat kanske. Man jobbar kanske hellre med filmen. Ja. Ofta så kan det ju liksom bli lite mer avskalat och lite, kanske man tvingas tänka lite mer när det är just sådana saker. Och sen kan man ju se att om man tittar på spelfilm och sånt där så är det ju mycket ljud som man kan analysera och se vad det är som händer. Ljudet är ju otroligt stor procent av filmupplevelsen. Mm, absolut. Ja, kul. Ja, men då har vi pratat lite entreprenörskap och lite film och lite lekmitt och lite ljud. Är det något mer som du vill skicka med till deltagarna i projektet här? Ja, våga vara nyfikna. Våga gå in och fascineras och förundras av alla de barn ni möter. Och vara lyhörda och bli den här medforskaren och lyssna aktivt. Vad är det de vill berätta? Vad är det de vill säga? Det här aktivt lyssnande pedagogen tycker jag är viktig. Att jag läste för många år sedan en bok som heter någonting med lyssnande som jag precis tappade bort. Men att utveckla hörskap. Det är viktiga egenskaper. Hörskap är ett ord som kommer från ett barn. Det är viktigt att ha bra hörskap. För att då kan man lyssna ordentligt vad som verkligen sägs. Vad säger våra barn? Så våga gå ut och ha kul och jobba utmanande tillsammans med barnen. Och lycka till med projektet. Mm. Tack så mycket Ulla-Karin. Jag tror att vi har fått mycket tankar och idéer här från dig. Jag är jätteinspirerad tycker jag. Och vi får väl se. Du har ju möjlighet att följa vårt projekt lite grann. Vi sänder och lägger ut lite saker från projekten här. Och det kanske finns anledning att återkomma i den här formen. Du är ju en van Google Hangout där nu. Ja, just det. Ja, men det känns. Jag ska absolut följa era projekt. Mm. Det ska jag göra. Ja. Okej. Okay. Ja, men då stoppar vi där då. Tack så mycket. Ja, tack. Nu ska jag ta och gå. Vi ska ha utvärderingar förra terminen. Så det ska jag ta vid nu.